Du, det är lite kylslaget idag. Sa inte du att det skulle bli varmare? Jo, det skulle ju det, men jag vet inte, idag blir det nog inte mycket kläckningar av, det tror jag inte. Nej, men vi går runt kröken och kollar där borta. Ja, vi provar lite längre upp, så det kanske är bättre. Trembling hearts to the toils of the land.